Halo. Simon. Numere. Jo te kromte. Det är Wilhelm. Wilhelm är du? Finns Wilhelm? Simon. Alltså jag hittade det. Wilhelm? För att allting är fake. Lyssna, det är inte bara bra för dig. Allt du gör speglar oss som familj. Det är inte så svårt. Du måste kunna hålla upp en fasad också. Det hörs många röster liksom som varandra människa på den där scenen där som stod där bredvid det och som själva liksom i sin röst liksom. Du har träffat någon. Minns du vad du sa till mig bort för? Jag ville liksom hänga med dig ändå. Ska vara på dina villkor. Du måste ta reda på vad du vill. Men du måste göra det själv. Jag vill inte vara någons hemlighet. Hej.